Jaha, då är det dags för final. Etta har vi Fredrik Persson, Eksjö, Skyttegille. Tvåa, fyra poäng efter på 334 har vi Johan Ahlbäck. Trea, Jens Connor, Atlas Copco, 333. Fyra, Per-Anders Lander, Säffle på 332. Joakim Norberg, Atlas Copco på 331. Lars Edvinsson, Umeå pistolskytteklubb, 330. Niklas Bromgren, Lövsta skytteförening, 329. Christian Sjöberg, Torna Hällestad pistolskytteklubb, 329. Niklas Dabrowski, Gripen, 328. Och på tionde har vi 327 poäng. Och Lars-Erik Myberg från Transrands skytteförening. Nummer 11, Robert Råsbo. Råsbo 327, Leif Mikkelsar, SAPK 327, Ivan Slabjak, Billesholms pistolskytteklubb 327, Mattias Kunto, Hannes pistolskytteklubb 326, Siad Hanna, Upplands Väsby pistolskytteklubb. Martin Molin har vi inte här än, han sitter där borta. Han kommer från Magnus Stenbock i Helsingborg 326. Mattias Hellgren, PK Svea 326. Lennart Selander har vi där. Örnsköldsvik 326. Ove Granberg, var är han? Ja, han är inte här i alla fall. 325. Ingemar Kristensson, Landskrona. Magnus Malmlund, Upplands Väsby. Patrik Skottke 324, de övriga hade 325 framför. Tommy Ek, Bålsta. Per Kullberg, Borås. Pistolskyttar på 324. Och sen har vi någon okänd. Mikael Torndal skulle varit här. Örjan Jansson, Härnösand 323. Lennart Renström, 323, Stockholmspolisen. Arne Selander, Örnsköldsvik. Och Tony Borén, Åby skytteklubb, 323. Och då har alla fått med, vara med på bilden den här gången i alla fall. Vi får väl se hur det går sen. Förberedelsetid 5 minuter från nu. Förberedelsetid stopp. Provserie. Ladda. Ja. El. Så fort iven är framme så slänger vi oss ut allihop och letar upp djupet. Det var bara fyra skott till sista. Då kör vi. Finalserie 1. Ladda. Färdiga. El.
eld upphör, patron ur, proppa och lägg vapen. Den bedömer jag som 9. Tre kryss, 2 9. Kryss. 9. 48. 48. 4 kryss, 9. Kryss. 9. 49. 49. 2 kryss, 3 9. Kryss. 9. 9. 47. 47. 1 kryss, 4 9. Kryss. 9. 46. 46. 4 kryss, 9. Kryss. 9. 49. 49. 49. Håller du dem? Nej. 2 kryss, 2 9 8. Kryss. 9 9 8. 46. 46. Kryss. 9 9 8 8. 9 9 8 8. 44. 44. Den stora plastbiten som de har ut. Ja. 3 kryss, 2 9. Kryss. Kan vi kolla? Kryss. Ja, det är ju en bra bit. 9. Förlåt. 9. 48. Hopp. Jag tar bara eller hur långt har du kommit? Jag tar dem för det inte jag. Tyvärr. Ja, lika fina då. Ja, otroligt vacker. Mm. Är det 45 eller? Ja. Ja, det är 45. Det klarar jag inte med den. Det är en, då har du en tolk, 45 tolk. Jag får 45 tolk. Vi klarar inte det här. Linje borta. Ja, var har vi juryn? Kemi! Ni har ett fall här. 3 9 9 9 9. Åtta. Nej, tyvärr. 7. 7. 42. 42. 2 kryss, 2 9 8. Kryss, 9 9 8. 46. Ja, då är vi framme vid finalserie nummer 2. De har precis fått kommandot ladda. Färdiga. Eld.
3, 10, 9, 8. Kryss, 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 9, 8. Du är klar. 47. 47. 50, 5 kryss. Kryss, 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 50. 3 kryss, 9, 8. Kryss, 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 9, 8. 47. 47. Jo. Kryss, 3, 9, 8. Kryss, 9, 9, 9, 8. 45. 45. Det är femman du. Nej, du är femman. Joachim Norberg. Ja, ja. Ja. Det är något skott ibland. Ja. 3, 9, 8, 7. 9, 9, 8, 7. 42. 3, kryss, 9, 8. Kryss, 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 9, 8. 47. 47. 2, kryss, 3, 9. Kryss. 9, 9, 9. 47. Sonny, har du någon lång hållstak? David ligger bredvid skjutledaren. Kryss, kryss. Det är svårt att äta sig på. Kryss, 9, 9, 9. 9, 9, 9. 47. Ja, kryss. Kryss. 9, 9. 9, 9. 8, 8. 8, 8. 44. 44. 3, kryss, 2, 9. Kryss, kryss, kryss. 9, 9. 48. Ja, om jag har räknat rätt nu så ligger Fredrik och Johan på exakt samma poäng sedan. Sista serien är alltså helt avgörande. Ja, vi har precis fått kommandot att de ska ladda inför finalserie 3. 1. Thank you.
Ja, du förstår att det hjälper. Doping. Ja, jag känner, det är bara gled, men... Nej, 46. Nej, 45. Är det 45 bara? Ja, ja. Inte bara. Ja, och där har vi antagligen 49. Vi får sätta in 12. Kryss 398. 9, 8. 45. 45. Nej. Nej. Du är med på det? Ja. Ja. 3 kryss, 2 9. Kryss. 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 9. 48. 48. 3 kryss, 9 8. Kryss. Kryss. 9. 8. 47. 3 kryss, 9 7. Kryss. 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 9. 7. 46. 46. 3, 9, 2, 8. 9. 9. 9. 8. 8. 43. 43. Ja, men det kan jag göra. Jag flyttar mot ner för dig, min värld. 2 kryss, 2, 9, 8. Kryss. Kryss. 9. 9. 8. 46. Kryss. Kan man behålla den där eller? 50. Ja, du är så snäll. Tack så hemskt mycket. Det är inte som sen har du betalt en pärl. 2 kryss, 3 9. Kryss, kryss, 9. 47. Ja, med största sannolikhet så har vi segraren här, Johan Ahlbäck. Men vi är inte riktigt 100 än. Måste vara på plats. Samtidigt går kvar på bänkarna. De jobbar på högtryck i sekretariatet. Ett resultat. Detta är Johan. Tvåa. Och jag vet inte. Jag är ledsen, men jag vet inte namnet på silvermedaljören. Fredrik Persson! Nej, Fredrik Persson! Bronsmedaljör. Jens och Connor. 4-4. Och 4 är Christian Sjöberg på 4.73. Tack. Det var snyggt idag. Ja, upphämtning där.